Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Dumenil är en champagneproducent som är relativt liten, som ligger mellan Rem och Epinay nere i Champagne. Det som är unikt med den här producenten, förutom att de gör väldigt bra champagne i olika former, är att här kan du faktiskt beställa så lite som 6 flaskor, en låda champagne, med din egen etikett. Och i vanliga fall när man får det här förslaget, så som du ser här, det är väldigt snyggt, så får man ju kanske inte de bästa vinerna, men här har du en otroligt bra kvalitet. En vanlig brutt från den här producenten kan du alltså få från runt 300 kronor, inklusive din egen etikett. Det är ju a bargain om du frågar mig. Till exempel ge bort till någon som fyller 40 år, som jag gör i år. Det kan vara jättekul. Och skulle jag göra det, även om de har en vanlig brutt, de har en Blanc de Blanc och ren Chardonnay, de har också en rosé, men de har framförallt en Millésime som är årgång. Jag skulle ju ge bort årgången. Det ligger på 380 spänn, så blir det lite dyrare, men det är fortfarande bara 6 flaskor. Går man ihop några stycken, det blir inte särskilt mycket. Då får jag också den som får det här i gåva, kanske ett brudpar eller som sagt någon som fyller år eller vad som helst. Någonting som man kan lagra, som man kan spara, du kan öppna på årsdagar och så vidare. Det är riktigt trevligt. Idag provar vi deras 04. Här har du ju en härlig brödighet. Det är mycket frukt, mycket karaktär. Den är väldigt distinkt. Lång smak, det är päron. Du hittar lite tropisk frukt. Bra syra och ändå så här balanserat avslut och trevlig mos. Det här är en champagne som funkar till minglet eller till mat. Och det kommer så härlig grejpbäska i eftersmaken. Perfekt i skaldjur. Kanske en tallrik med musslor. Mm. Bra tips som sagt. Jag fyller 40 år, så då vet ni. Skål!